Hallå allihopa och välkomna till den sista videon idag. En kvällsvideo. Och jag ska berätta om vad som kommer hända imorgon. Det kommer en video med min moster. En roadtrip. Så den får ni inte missa imorgon. Om det nu blir det. Men det kommer bli en video med min moster. Jag tror det guys. Jag vet inte. Vi får svaret imorgon. Yes. Men då vill jag bara önska god natt och så gott. Så ses man där blir en kvällsvideo och plus informationsvideo. Yes. Så vi ser hur det blir imorgon. Det blir i alla fall två videos med henne. En roadtrip och sen något annat. Vi får se hur det blir med den saken. Vi får se hur det blir imorgon. Eller så blir det en dag gömmer sig. Eller något annat. Vi får se. Svaret får vi imorgon. Ja men då god natt och så gott. Så ses man guys. Gilla, kommentera, prenumerera, se på ringklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Yes. Tack för mig. Godnatt, så gott. Gilla, kommentera, prenumerera, se på ringklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Godnatt, så gott. Glad höst. Tack för mig. Hej då.